Det var eftermiddag ute i Köppebe och jag var henne och denne. Jag var uppa och nera och inna och uta i Köppebe. Fånja en kurv så huppe jag i älva. Fånja en kurv så huppe jag i älva. Fånja en kurv så huppe jag i älva i Köppebe. Fassan och mossan har kåk ut i fossa. Dit ska jag åka och strula och jossa. Sen tar jag bussen och den är raka vägen till Köppebe.